jag har känt att jag har slitit lite. Jag har slitit lite emellan. Men alltså, ja, jag har känt hela tiden. Men jag skiter i det. Jag bryr mig inte om att spela. Jag tänker att jag snackade en spel med dig. Jag vill snacka aldrig spel med dig. Men jag man bara menar att jag vill. Alltså. Men alltså, smile upp med ögonen. Jag vill ha en kyss då. En kyss. Okej, en kyss. Och då hade jag hajt där. Tone, du måste ge mig något. Jag vill inte att Gabby ska känna att hon... Jag står med Sabina nu. Jo, men jag köper ju honom. Jag står med här och antar jag att sen kommer den personen hata mig utanför. Jag kommer hata honom. Jag vet inte nu. Jag har sagt det här är lite mer romantiskt. Tycker folk att det här är... Men alltså, du måste ju fatta att... Okej. Okay. Ja, jag har ju... Men då, är ju, då kan vi bara gå här som robotar och fantisera. Vi får se vad som händer. Jag visste ju att... Jag om jag blir tillräckligt full, jag skojar. Jag kan med Sabine så kan du däcka med mig där nere i bungalowsen. Förstår du det? Men fan, så kan vi skeda lite. Vad skeda? Bara skeda. Ja, alltså Johanna är sugen. Jag menar, vi gav varandra en kyss innan vi la oss igår. Hon ville jättegärna sova med mig, men Gabby tyckte inte det var en bra idé. För Gabbys skull så tycker jag att vi borde gör så här, så kan vi sova. Vadå, vad ska jag sova själv? Du kan... Är du seriös? Nej, men alltså, smile. Men gör det. Ja, men alltså, smile. Nej, men gör det. Men jag vet om att sover jag och Johanna med varandra under täcke en natt så kommer det hända grejer. Det är liksom... Det är skrivet i sten. Smile kan ju faktiskt glömma att jag ska sova med honom och göra andra saker med honom. Jag är rädd för hans monster och då känner jag att jag inte vill sova med honom. Jag är fett av dig. Mer än någon annan. Det var detsamma. Nej, det är inte detsamma, för då hade du däckat med mig igår. Ja, men jag känner mig inte rädd för ditt monster. Men det behöver komma fram. Det måste inte komma fram. Nej, men... Vi kan hålla det i byxan. Alltså, om du vill att det ska komma fram så alltså, kan det vara redo. Skrattet. Jag tror inte att monstret kommer att vara ett problem. Jag tror att Johanna kommer uppskatta monstret i slutändan och ge den en lite skön klapp.